Ja, hej och välkomna igen då. I kväll så sänder vi från Banergatan 17, Numismatiska föreningens föreningslokaler då. Och med mig så har jag då Bosse Gunnarsson som ska presentera en ny bok, Serpents and Crosses. Och då släpper jag in dig, för det här är någonting som du kan mycket bättre än någon annan, vad jag förstår. Ja, tack. Det handlar om den här boken. En bok i den här serien, Commentationes de Numis, sån där fin latinsk titel. Det är Britta Malmers postumt utgivna tredje del som behandlar i huvudsak skandinaviska imitationer av anglosaxiska mynt. Även om den här har lite annat också. Så detta var ett stort manuskript som hon lämnade efter sig när hon gick bort för 10 år sedan. Och jag har fått äran då att försöka göra någonting av det. Det blev så att det var numismatiska forskningsgruppen som fick uppdraget att försöka slutföra den här boken. Och sen följde på mig. Från början skulle jag göra en liten del av det, en katalogdel eller ett par kataloger. Och sen utökades det successivt så att det blev egentligen hela boken. Och den handlar om, man kan säga, tre delar. Britta Malmer, hon kom med sin doktorsavhandling 1966 som handlar om nordiska mynt förra årtusen. Och den första delen är en uppdatering av de allra tidigaste skandinaviska mynten präglade i, ska jag leta upp lite bilder här, präglade i Ribe och Hedeby. Sen kommer du säkert lägga ut lite bilder här. Ja, ja, precis. Men här är exempel på de här Carolus penningarna eller denarerna. Och det är även de här bildrika mynten med lite figurer på båda monster och så vidare. Så dels är det den delen. Och det är en uppdatering som sagt utav hennes doktorsavhandling kan man säga. Och jag måste bara avbryta, för jag tycker att nu är inte det här ett område som jag behärskar speciellt väl, men jag ser ju på de här mynten, jag vet att de här är mer danskorienterade då, va? De här första är ju kan man säga danskorienterade, för att det är ju Ribe och Hedeby och Ribe. Sen påstod man ju att det kunde ha präglats några på Birka, men det är mycket tveksamt. Och när man då ser på de här fantasieggande, liksom mytologiska figurerna här som förekommer på de här mynten, som inte förekommer på de svenska mynten från Olof Skötkonung, Anund Jakob och framåt, utan det här är en period med mynt som har väldigt mycket spännande så att säga, motiv då. Ja. Vad kan du berätta om det? För det är nästan det som jag tycker mest. Nu ska jag ta och rätta till det här. Ja, gör det. Absolut, rätta det. Just det här som du visade som är på omslaget här. Detta är ett senare mynt. Så detta är från 1025 cirka. Okej. Okay. Så det omfattar en helt annan period. Mm. Men låt mig komma till det. Mm. För att, som jag sa, Britta Malmer hade ju gjort, hon har egentligen gjort tre delar. Så detta är hennes tredje del kan man säga. Och de tidigare delarna, jag har ett par exemplar här. Det var dels The Sigtuna Coin, det är alltså om Olof Skötkonungs mynt. Mm. En lite tunnare volym. Och sen var det den här, The Anglo-Scandinavian Coinage, 995 till 1020. Man ser att det är två stycken ganska rejäla volymer då. Just det. Som kommer efter varandra. Den här volymen från 1997, den sträcker sig från ungefär 995, och förebilderna var då den engelska kruxtypen från Ethelred, och sen sträcker den sig fram till, man kan säga, fram till Knut den Stores första mynt. Och det här är en fortsättning då med Knut den Stores två typer, Pointed Helmet och Short Cross. Men dessutom är det den här typen som är här, och det är så kallat ormmyntet, Serpent. Och det myntet, det vill man påstå, det är det första myntet i Lund där man för in en penningekonomi. Tidigare vägde man ju mynten, men här är det en penningekonomi som man har fört in. Och man kan tycka att det är lite blandning av de här tidiga 800-talsmynten, och sen kommer man in på perioden som är efterlikningar av Knut den Stores mynt, Pointed Helmet och Short Cross, och sen kommer den här ormtypen. Men Brita var väldigt fascinerad av den här typen, för att det var den som gjorde att
man helt plötsligt gick över och började få en penningekonomi. Alltså man betalar dem som mynt och inte som vägda föremål. Och det där är intressant. Vi ska ju inte fördjupa oss i det, men det här vet jag, det här är ett omdebatterat område, just det här med penningekonomi. Mm. Hur vet vi, vad var drivkrafterna och vad är dokumentationen? Vi vet ju att i England hade man sånt, där finns det ju dokumenterat. Där har vi de skriftliga källor hur det gick till då, men i Skandinavien så finns inget sånt. Nej. Utan det... Nu ska du svara på det. Ja, nej, men det är helt korrekt. Man kan säga så här då, att i Sverige förde man inte in någon penningekonomi förrän mycket, mycket senare. Som jag sa, den här täcker fram till ungefär 1035. Mm. Och då var Arne Jakob kung i Sverige. Och runt ungefär 1030 så upphörde myntningen i Sverige. Ungefär en period på ungefär 100 år. Mm. Därefter kom man igång med små, små mynt. Och det kan man säga att successivt var man inne en penningekonomi med penningar som kunde representera en viss vikt, representerades utav så många penningar. Men i Danmark så förde man in penningekonomin tidigare. Så att de var ju mer framåtseende då. Det är naturligt om man känner historien med den nära kopplingen som Danmark hade med England till exempel. Med Knut den Store var en gemensam kung över Danmark och England. Ja, stämmer. Men för att gå tillbaka till det här ormmyntet då, som precis som Brita Malmö så blev jag väldigt fascinerad när jag ser det här motivet då. Vad representerar den här ormen? Jag gissar att det är någonting i nordisk mytologi då. Nej, det ska vara en kristen symbolik i det här. Oj! Ja, faktiskt. Så att, och det är också lite omtvistat, för ormen kunde både representera en kristen symbolik och motsatsen så att säga, något riktigt eländigt. Sen kan man ju tycka att det har tagit lång tid här. Du säger hur man får ihop en bok på ett år för att få dubbelt så många sidor i stort sett. Och sen har det tagit då 10 år att få till den här. Nu kan jag säga att jag har ju jobbat yrkesmässigt vid sidan av. Ja, men precis. Och sen bodde jag utomlands ett antal år, så att det var inte så lätt att jobba med det här materialet. Men det kan jag säga att den är upplagd så att den har en bildkatalog, den har exemplarkatalog, den har konkordanslistor, fyndkatalog med mera, med mera, med mera. Och allt det här måste ensas ihop, så att om man gör en ändring på ett ställe så innebär det i stort sett att man måste ändra på kanske 8-10 ställen. Mm. Och dessutom finns det då ett stort arkiv med kortarkiv med alla exemplaren. Mm. Och även där måste man ändra dem. Mm. Så att det är väldigt mycket man måste gå in och titta och detaljgranska. Och när jag började med materialet så var det mycket som var noteringar i hela den här exemplarkatalogen. Att titta på det exemplaret. Det fanns exemplarkort som inte var införda. Det var noteringar, gula post-it-lappar överallt. Och dessutom så räknar hon då på viktfördelning, viktspridning för det här med, som vi pratar om, penningekonomin. Just det. Och det beviset som hon får fram. Och då står det räkna om siffrorna, och då måste man titta vad utav alla dessa hundratals mynt, vilka är representerade i siffermaterialet. Så jag måste ju räkna om allting. Och då upptäckte jag ibland att hennes preliminära, primära slutsatser stämde inte riktigt. Just det. Och då får man ju vara försiktig så man inte ändrar för mycket, för att då måste man bara se hur kan man ändå få in det här på ett smart sätt. Så att det var... Mycket som är tid, så tar väldigt mycket tid. Ja, men jag förstår då, och det du säger, hur du jobbar med den här, jag har all respekt för det. Det sättet jag jobbar på är ju kan säga, unikt. Jag gör det dedikerat och utan störningsmoment. Och det här är väl kanske det normala sättet, man har andra saker omkring sig då. Man kanske inte kan jobba kontinuerligt. Men Vem är då målgruppen för en sån här... jag förstår att det här är en dokumentation som är viktig för forskningen då. Mm, mm. Och vem är målgruppen för en sån här, för ett sånt här korpus då? Ja, nej, men det är ju forskare. Det är forskare. Men sen finns det ju alltså samlare som är inne i det här området. Det. Så att det är ju ovärderligt för både samlare och forskare, det är helt klart. Men visst är det en forskningsinriktad publikation, det kan man inte säga. Precis. Och det är ju hela den här kommentationsserien, den är ju inriktad på forskning.
Och den här är nu släppt. Ja. Och finns tillgänglig på marknaden. Och säljs via... Den säljs via Vitterhetsakademin. Just det. Och då kommer vi att lägga ut lite länkar och kontaktinformation här. Och du kommer att finnas nere i Helsingborg här nu. Ja, så jag kommer ha ett blädderexemplar där och kanske något extra exemplar som jag ska se om jag kan sälja. Eller ja, den säljs ju via Vitterhetsakademin och eddi.se på Gotland som är distributör. Men... jag kommer nog att ha något exemplar med mig och vad jag kan få i bagaget ner. Just det. Jag kan också säga att den kostar 450 kronor. Det är en precis ganska överkomligt pris. Det tycker jag. Det är, 556 sidor här. Så det är väl ett högst överkomligt pris för en sån fantastisk bok. Då. Och det innebär då att för er som då är intresserade av att titta närmare på den här boken så kan ni göra det på... Frimynt i Helsingborg. Och jag antar att det finns ett bläddrex också här på kansliet på Numismatiska föreningen. Det kommer att finnas. Det finns ett just nu, men jag kommer att ta hem det igen för att jag har inte så många exemplar. Precis. Hemma. Men det kommer att finnas här. Och den här säljs då via Vitterhetsakademin, ja. Eller eddi.se då. Ja. Och kommer inte att säljas via Numismatiska föreningen då? Nej. Okej. Ja, men då spännande och intressant. Jag inser då att det är mycket som jag inte kan, det jag hörde berätta. Men jag är inte dummare än att jag tycker det här är ett fantastiskt jobb. Jag vet hur mycket arbete du lägger ner. Vi pratar ju ganska mycket, du och jag, om din forskning och det arbete du gör på det här området. Och de här motiven är ju fantasieggande, absolut. Och jag vet ju de danska mynten från den här tidsperioden, kanske senare också, har ju väldigt många med spännande motiv då. Ja. All right. Har du något mer du vill tillägga här nu? Nej, jag tror att vi nöjer oss med det. Det kommer lite reklamblad här också som jag tror att du kommer kunna lägga ut, eller någon länk eller någonting. Vi ska se hur det ser ut när du absolut, väl har absolut. Lagt ut. Okej, okay. Så då är det bara att komma. Det finns ytterligare ett skäl att komma till Helsingborg, träffa Bosse Gunnarsson, prata vikingatida mynt, skandinaviska imitationer och Britta Malmers legacy. Okej, okay. Ja. Då tackar vi för oss. Ha det bra. Hej. Tack. Hej. Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade!